Hur länge kan jag överleva på 100 svenska kronor här i Asien? Det här är ett av svenskarnas populäraste resmål. Thailand. Och jag är just nu i Bangkok. 100 kronor blir ungefär 340 baht. Räcker det för en hel dag eller kommer man behöva spendera mycket, mycket mer? Okej, så jag ska börja dagen med en frukost. Och här har jag hittat ett litet nudelkök. Hi, hi. Small one. I Sverige kan en nudelsoppa kosta allt mellan 90 kronor till 150 kronor om man beställer från restaurang. Undrar vad det kostar här, alltså de har allt. Kött, biff, kyckling. Wow, alltså det ser otroligt gott ut. Okej, okay. Thank you. Jag tänker att jag också beställer en cola när det är så billigt. Att det är billigt, det är en sak, men det måste ju också vara gott. Jag har min cola och jag har en färgstark nudelsoppa framför mig. Tänk att jag ska klara mig på min budget hela dagen. I den här finns allt möjligt. Kött, grönsaker, kryddor, det är lite pepprigt. Man känner lite hetta. Nu är det dags för mig att avslöja hur mycket det kostade. Hela den här måltiden, hela den här upplevelsen. 9 kronor och 50 öre. Vilken succé. Jag har 90 kronor kvar. Kommer det räcka till thai-massage, shoppa, gå till frisörsalongen och mycket mer. Följ med så får du se om jag klarar budgeten. Men först ska jag se vad det kostar att ta sig från en plats till en annan. På den här sidan så har du en båtfärja som är för turister. Det tar lite längre tid, det är lite mer attraktion och det är mycket, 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 mycket dyrare. Här, där är inte skyltat riktigt. Där har vi för de lokala invånare. Om du tar en enkel biljett med Vaxholmsbolaget i Stockholm så kostar det ungefär 60-170 kronor. Okej, den här, om vi ska till templet, det kostar 20 baht. Wow. Och sen vi måste byta, alltså att komma från till annan sida. Okej. Så 25 baht. Ja, 25 baht. Wow. Jag sa wow, fast jag har ingen aning om vad det kostar. Jag ska försöka räkna ut det på båten. One ticket. Ja. Men den andra turistbåten, den är liksom en lite finare båt. Det är lite mer för sightseeing. Men när man är på budget så kan man ju välja det här alternativet också och få den här sightseeingen. För det är ju samma grejer man ser. Man kanske tar en sån där i vägen, men jag njuter. Lite oroligt här då. Man måste inte hoppa. Jag har hittat ett fint monument som jag tänker att jag ska besöka lite spontant. Vad kostar det att gå in här? Det kostar. Vad kostar det? 200, sa jag. 200? Yes. Batt. Menar för er? Ja. För mig är gratis. Va? Hörde du den här orättvisan? Jag tänker så här, vi kan ju ändå uppleva den här vid sidlinjerna. Nej, det fick man inte göra. Står man för länge så kommer han. Och bara, hörru, gå, ska till busstationen. All right, så för att komma till vår destination så måste vi ta någon slags mellanlandning. Som kostar 5 baht, alltså 1,5 krona. Finns det ens någonting man kan köpa för 1 krona i Sverige? Wow. Nej, jag kan inte fatta att hela den här båtresan totalt kostade 7 kronor och 50 öre. Den här resan gjorde mig lite hungrig, så jag ska försöka hitta något snabbt att äta. Och som tur så hittar man de här nästan överallt. Det är ungefär som en korvkiosk i Sverige. Hej, kap. Aonung. Mu eller kai ka? Kai ka. Jag förstod, det betyder kyckling. Eller? Det här är typ som att köpa en korv med bröd. I Sverige kostar det 15 kronor ungefär. Men det här? Det kostade ungefär 3 kronor. Wow. Vad gott. En sak som inte får plats i budgeten men som jag tycker är nämnvärt för det är så otroligt billigt, det är det här hotellet som vi har hittat. Välkommen in, ska vi kika? Och det här rummet har tv, vi har soffa, vi har liksom ett litet vardagsrum, vi har sovrummet, vi har ett eget kök med tvättmaskin, mikrovågsugn, kylskåp och här har man också tillgång till en riktigt härlig så här spa-poolavdelning. Helt okej gym, helt okej. Jag tog ett litet gympass där. Tänk att Bangkok är en av världens största städer och huvudstaden i Thailand. Ett hotellrum i Stockholm skulle kosta ungefär 1000 kronor per natt. Det här går för hela, gissa. 400 kronor per natt.
Den här videon sker i samarbete med CyberGhost. Grejen är, jag vet inte hur du känner, men man kan bli ganska så här obekväm av att surfa på nätet utomlands. Tänk om någon spionerar på en, tänk om det finns någon som vill samla in ens känsliga uppgifter. Men för mig är det också det viktigaste att när man är utomlands blir ens flöde ur det landet man är i. Så just nu är jag i Thailand, så går jag in på Netflix så kommer jag få thailändska Netflix. Det är just det som CyberGhost VPN kan hjälpa en med. Om du skyddar ditt privatliv och känner dig säker när du surfar, så är det jätteenkelt med CyberGhost VPN. Och det är precis det de gör. De skyddar dig från att folk ska spionera på dig, samla in liksom känsliga uppgifter och sånt, genom att koppla upp dig i en krypterad server som döljer all trafik, allt du gör, så att du blir helt anonym. Eftersom att hemsidor inte kan tracka dig, så kan de inte heller blockera dig. Så det betyder att om du är i Thailand till exempel, som jag är, så kan inte de blockera dig från att komma åt svenska Netflix. Eller min favorit, det är att gå in på japanska Netflix. Jag kopplar upp mig på en japansk server så jag kan kolla på anime som inte finns tillgänglig någon annanstans i världen. Det är över 35 streamingtjänster som du låser upp. Och det spelar ingen roll om det är Netflix, HBO, Discovery, YouTube. Med 7000 servrar över 90 länder så kan du vara säker på att du alltid har den snabbaste, bästa uppkopplingen. Det enda du behöver, det är CyberGhost-appen. Du kan ladda ner den på egentligen vilken enhet som helst. Om det är din mobiltelefon, på datorn, på din smart-tv, överallt. Och så trycker du bara med ett klick, du är säker och du har tillgång till allting. Och min favorit, det är smart-tv-appen, för att där kollar man mycket på Netflix och YouTube och sånt. Då behöver man inte hålla på och krångla, utan det finns där och allt innehåll är upplåst. Om du vill ha tillgång till alla de här förmånerna som jag precis har nämnt, så har vi ett erbjudande just nu som gäller bara just nu med 84% rabatt. Så vi gör ju en budget challenge. Det här är helt orimligt billigt. Det är typ bara 20 kronor i månaden. Och signar du upp med min kod och med min länk så får du 4 månader gratis. Och om du ändå känner dig så här, fan, men jag vet inte om jag vågar binda upp mig eller någonting sånt, så har du 30 dagars öppet köp där du kan gå in, du kan testa, du kan använda. Så är det bara att prenumerera. Jag tycker att du borde gå in på länken där nere och ladda ner CyberGhost VPN. All right, så jag tycker vi fortsätter med utmaningen. Nu kör vi. Okej, just nu sitter jag på busstationen. Och det ska tydligen vara superbilligt. Jag gillar inte att åka buss generellt, men att åka buss utomlands, det är en ny nivå av obekvämlighet. Så vi får se hur det här kommer gå. All right, bussen kommer här. Finns AC här inne? Oh. Ja, eller AC och AC, det var en fläkt. Tack så mycket. Och jag bara, tack så mycket. Okej, så dörren är öppen hela tiden. Det är bara att hoppa av. Shit. Och sen åker den bara. Fan, det är inte ens någon busstation här. Ah, det där var stress. Jag betalade 10 baht, så jag har konverterat det. Och det blev hela 3 kronor. Och nu när vi är framme så tänker jag att vi ska gå till en marknad. Och den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Här har jag hittat saft som jag var sugen på. För 10 baht, alltså 3 kronor, det ska jag köpa. När man är utomlands så kan man råka ut för turistfällan. Att de höjer priset för att de vet att man inte är därifrån. Okej, vi håller på att ta reda på om det finns skillnad mellan turistpriser och lokala priser. Så min vän Nitti som är thailändare ska fråga vad det kostar att köpa en väska. 140 baht. Okej, jag ska gå. Ta min dryck, eller jag har den här extra turist. Nu får vi se om priset ändras när jag frågar vad det kostar. Excuse me? How much? 140? Okej. Okay. Det var 140 baht för mig också. Legit priser här. Här kan man lita på folket. Men kan jag lita på deras frisörsalonger? Okej, okay, en grej som jag måste visa er. Män som inte klarar budgeten. Det här är otroligt billigt. Det är barberaren. Grejen är, min frisyr här är inte vanlig. Det är bara 8% av alla män i Thailand som kan växa ut ett heltäckande skägg. Så jag tänkte ge dem en utmaning. Like fade? Fade the beard? No hair. Jag är lite osäker på hur det kommer gå. Alltså om han tar bort hela mitt skägg så kommer Johanna slakta mig när jag kommer hem. Hon har sagt att det är förbjudet för mig att ta bort mitt skägg. How much? Ah, 150. Kommer vi gå hitåt? Man säger aldrig sin ärliga åsikt till en ny barberare. Då säger man bara, det var fett nice, tack så mycket. Och sen går man till ett skevt hörn här borta. Och sen kan man ta en titt så du får avgöra. Vad tycker du?
Det sticks lite, men det var godkänt faktiskt. Okej, så vi har varit på de lokala ställena och där kan man hitta väldigt billiga saker. Men hur ser det ut om man går in i ett köpcentrum? Ett sånt här set till barnen. 799 baht för tröja och byxor. Det är redan över hela budgeten. 238 kronor. Så det blir inte annorlunda pris bara för att man är i Thailand. Det är typ nästan dyrare faktiskt. Ja, här borde jag inte gå med min budget. Det här är ju allén med alla pengar. Det som jag saknar. Okej, så det är första gången jag tar tunnelbanan här i Bangkok. Och det var inte alls dyrt, men man betalar för varje station som man ska åka. Så vi får se hur mycket det blir tills jag kommer fram. Okej, så vi har precis klivit av tunnelbanan och det har kostat mig totalt 16 kronor. Och nu är budgeten nere på cirka 50 kronor kvar. Nu vaknar staden till liv och jag ska försöka bli av med mina sista pengar. Jag tror vi har hittat något ställe att käka på här. Jag har inte käkat en riktig måltid, så nu tänkte jag beställa någonting stort. Okej, det här blir vårt bord. Hej. Som du kan se så är jag väldigt obekväm. Och det är för att jag precis har upptäckt. Ja, vi är typ en av de slidigaste gatorna i hela Thailand. Nej, men i alla fall här i Bangkok. Man har ju sett skeva grejer här. Lite obekvämt, men billig mat och stor portion. Men ibland är det billigt förknippat med dålig kvalitet, så vi får se om jag fortsätter käka det här. Det funkar. Mm. Det var så mycket så jag kunde inte äta upp. Alltså det var jättemycket mat. 20 kronor. Nu vill jag bara bort från den här gatan och rensa själen. En till grej som inte riktigt får plats i budgeten men otroligt billigt är just thai-massage. Det är ju härifrån det kommer. Det finns ju i namnet. Och jag har aldrig i mitt liv beställt en massage. Så jag känner mig superbortskämd just nu. Service det var här. Vi fick te och vattenmelon till det. Ingick i priset. Nu känner jag mig frisk och pigg och rörlig. Jag har energi i kroppen och det hela gick på hela 90 kronor. Det har varit en hektisk dag och vi har varit över hela Thailand känns det som. Eller i alla fall hela Bangkok. Och då måste man ju avsluta med en drink eller någonting. Så vi är på någon slags bargata nu. All right, det blir avslutad dagen med en saft istället för en drink. Ja, jag hade inte råd, så jag får tacka för idag och glöm inte att prenumerera. Jag har öppnat en svensk restaurang här i Thailand. Det här är bäst. Det här var super. Det var super.